Den största dyrkan inom islam som är al-hajj. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam höll en predikan under Arafa-dagen som kallas avskedspredikan, som vi kan sannoliken dra stor nytta utav. Och den första lärdomen som vi ska dra från den predikan som han höll då, det är att vi bör underkasta oss Allah subhanahu wa ta'ala. Eftersom att profeten Ibrahim alaihi salam underkastade sig Allah så som Allah begärde av honom. Men så gjorde även Ibrahims fru Hajar alaihi salam, som underkastade sig Allahs vilja när Ibrahim lämnade henne ute i ödemarken i en plats utan någon som helst livstecken. Men eftersom att han gjorde det på befallning av Gud, så underkastade hans fru Guds vilja och hon litade på Allah subhanahu wa ta'ala. Och detsamma gjorde även Ismail, Ibrahims son, när han blev beordrad att uppoffras inför Gud, så underkastade sig hans Guds vilja. Och han la sig ner och la sin hals under kniven i full underkastelse till Guds befallning. Men Gud ville istället pröva Ibrahim a.s. och familjen där och se deras underkastelse. Och han ersatte Ismail med en väldig ko istället som offrades. Och det är det som vi gör under dessa dagar. Frågan mina syskon är ifall vi också underkastar oss Allah subhanahu wa ta'ala. Frågan är ifall vi, våra ungdomar, underkastar sig Guds vilja. Frågan är ifall vi bröder och systrar underkastar oss Guds vilja genom att lyda Gud, genom att dyrka Gud, genom att ha gott beteende och gott handlande gentemot varandra. Underkastar vi Allah subhanahu wa ta'ala i våra liv, eller är det bara dessa förebilder som underkastar sig Guds vilja? Nummer två, vikten utav enighet. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam under avskedspredikan nämnde en väldigt vacker hadith då han sa: er Gud är en och er fader är en. Ingen fördel ligger hos en arab gentemot en icke-arab, och ingen fördel ligger hos en vit gentemot en svart förutom i Guds fruktan. Det vill säga, vi här, det här är en kallelse för enighet och att vi inte bör splittras. Allah subhanahu wa ta'ala nämner i Koranen: och grip samman fast vid Guds räddningslina och låt er inte splittras. Så det är också en befallning av Allah att vi ska vara eniga och inte splittras. Framförallt under dessa svåra tider och utmaningar som vi möter världen över. Nummer tre, vi bör upphöja Allah subhanahu wa ta'ala och hans symboler och hans religion. Och vi har alla kommit hit för att upphöja Allah och upphöja hans symbolik genom att delta i offer-id, id-dyrkan. Och vi måste veta att Gud berömmer de som upphöjer hans symboler. Och han säger att det är ett tecken på Guds fruktan. Så när du respekterar Guds religion, så är det tecken på Guds fruktan. När du respekterar Guds symboler, så är det tecken på Guds fruktan. Och bland de största symbolerna som finns i religionen är Kaaba, som vi som pilgrimsfärdare åker till och tar sju varv runt omkring. Men visste ni att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger att hellre skulle Kaaba raseras sten för sten, så att Kaaba raseras i spillror, än att oskyldigt muslims blod spills i onödan. Så värdet utav det muslimska oskyldiga blodet är mer värt än Kaaba. Så frågan är, har vi prioriterat rätt? Har vi respekterat Guds symboler enligt hans prioritering som han vill eller inte? Just nu under dessa dagar så spills det oskyldigt blod världen över, och framförallt våra egna syskon i Palestina och i Gaza. Deras blod spills mitt framför ögonen på hela världen som beskådar detta och som är hycklande paralyserade i detta. Så vi får inte glömma våra syskon som lider framförallt under dessa svårigheter. En annan lärdom som vi ska ta
är att vi bör vara medvetna om de utmaningar som vi står inför. Framförallt här regionalt, nu när högern reser sig och när de börjar påverka mer och skapa ett ännu mer polariserat samhälle och splittrar samhället och utpekar muslimen som den största boven som de ska lägga alla skulden på. Då är det viktigt för oss att vi har insikt, att vi är pålästa, att vi är medvetna och att vi är engagerade och motverkar detta. För det kommer säkerligen påverka vår religionsfrihet och vår religionsutövande. Vidare så är en annan lärdom att vi bör värna om familjen och skydda den och se till att den har rätt förståelse av islam och har engagemang i religionen. Vi bör alla säkerställa och se till att vi engagerar familjen i dyrkan. För att vi står inför stora utmaningar och många ungdomar dras till frestelser och lockas av ett destruktivt liv. Så vi måste värna om familjen som är kärnan som bevarar vår kommande generation. Och vi bör också se till att se hoppet, precis som vår moder Hajar gjorde. Hon såg hoppet, trots att hon var lämnad ute i ödemarken så sprang hon mellan bergen Safa och Al-Marwa i hopp om att få se livstecken. Och det bör vi också göra under dessa dagar. Under denna dag så måste vi vara glada och vi måste bringa glädje till våra familjemedlemmar. Och detta ska vi göra trots att vi ser våra syskon som lider i nöd. Men det gäller för oss att vi inte glömmer våra syskon som lider i nöd. Nu när vi går hem och har på oss våra finaste kläder och ska äta den godaste maten tillsammans med våra familjemedlemmar, så får vi inte glömma att vi har syskon som inte kan ha samma glädje. Som en fader som har förlorat sina barn, en moder som har förlorat sina barn, föräldralösa barn, hur ska de fira Eid? Vi behöver minnas dem och vi behöver stötta dem, åtminstone ekonomiskt. Och vi vet att vi har det bra här, alhamdulillah, och har en inkomst som kommer månad efter månad. Så låt oss därför vara generösa gentemot våra syskon och dela med oss, särskilt under denna dag, denna högtid som är offerhögtiden. Samtidigt så ska vi inte glömma att bringa glädje till våra familjemedlemmar. Och det ena utesluter inte den andra. Så vi behöver ha båda två tillsammans, inshallah. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att förlåta våra synder och dölja våra brister. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att acceptera från oss alla vår dyrkan och hjälpa våra syskon i nöd världen över. Och Eid Mubarak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.